Julen 2008 förstörde den största branden i Umeå i modern tid ett helt bostadskvarter i stadsdelen Ålidhem. Då föddes idén att man, samtidigt som man återuppbyggde det brunna kvarteret, även skulle renovera omkringliggande kvarter med stort fokus på miljöperspektiv och energi, bra boendemiljö och samhörighet med det gamla. Ålidhem ligger i sydöstra Umeå, nära universitet och flygplats, och ett mångkulturellt område med många studenter. Området ska bli en symbol för hållbar stadsutveckling och energieffektivisering i kallt klimat. De nedbrunna husen har ersatts av Norrlands största lågenergiprojekt. De gamla husen energieffektiviseras och på hustaken genereras el genom solceller. Sen starten 2010 så har vi färdigställt den här vinterträdgården som en del i projektet som stöds av delegationen. Vi har genomfört renoveringen i ett hus som vi kallar för pilothuset, som hela tiden jämförs med ett referenshus. Och där har vi tagit vara på alla de erfarenheter och de mätningar som är gjorda. Allmänheten har sett det här som vanliga ombyggnadsprojekt, men när man sen får en förståelse för vad det handlar om på sikt så möter vi väldigt mycket positiva reaktioner. När vi hade vår invigning här så kom alla mangrant från området för att delta. Vi har ju också genomfört många dialoger och det visar ju på ett starkt engagemang hos väldigt många. Och en stolthet för att man gör någonting här. Det behövs en stor flexibilitet när man kommer fram till att ändringar behöver göras. Det här handlar om så mycket mer än bara teknik. Det handlar om väldigt mycket om människor som kommer att beröras av de här åtgärderna.